Hej, jag heter Jonas Sjöstedt. Jag är partiordförande för Vänsterpartiet. Jag är en flitig användare av både min blogg och min Facebook. Och jag har nog tänkt att bli en twittrare så småningom också. Jag tycker att de sociala medierna är fantastiska på ett sätt. Därför att de är så jämlika. Att det inte är beroende av att du har en tidning eller att du har tillgång till massa mäktiga informationskanaler för att du kan komma ut med någonting. Och det här spelar roll, inte minst i en tid när dagstidningarna är borgerligt dominerade och media väldigt Stockholmsfixerat. Att man som privatperson kan komma ut med saker och få det spritt till en stor allmänhet. Vi hade till exempel i den senaste valrörelsen någon som skrev om sjukförsäkringen som fick ett enormt genomslag. Och det var en vanlig privatperson som skrev, och det tycker jag är, man ska använda de här möjligheterna.